I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Skriv två olika funktioner som båda har nollställena minus 10 och 20. Det vill säga x1 skulle ju då vara minus 10 och x2 skulle då vara 20. Det vill säga om vi skulle titta på ett koordinatsystem så här. Då så skulle vi ha att x1 är minus 10. Då hamnar vi här borta. Där är en skärningspunkt. Och 20. Ja, nu går det bara till 10 här, men bortåt 20 här borta, ni förstår säkert. Så där har vi liksom nollställena. Och nu ska vi hitta då två stycken funktioner på detta. Och då så kan vi ju använda oss av just de här två nollställena såklart. Och vi kan ju skriva det här som f av x är lika med k, alltså en konstant, gånger x plus 10, det här är bakvänt nollproduktsmetoden kan man säga. Har du glömt det kan du kolla på min hemsida Dalles matte. Och den andra parentesen då blir det x minus 20. Det vill säga det jag har gjort är att jag har flyttat över plus 10. Jag satte lika med 0 här och minus 20. Och då tar jag minus 20 på den sidan. Det vill säga jag sätter det också lika med 0. Och sen så kan vi egentligen hitta på vilka k-värden som helst här. Jag kan tänka att vi börjar med k1. Då får vi ju funktionen 1 gånger x plus 10 gånger x minus 20. Det vill säga det här är ju x plus 10 gånger x minus 20. Där har vi väl den första som är enklast att hitta kanske. Sen kan vi ju ta exempelvis att k är en 2. Det vill säga då får vi f av x är lika med 2 gånger x plus 10 gånger x minus 20. Och då kommer vi få en annan funktion. Den kanske vi inte ska kalla f av x då eftersom det kallade vi ju den första. Vi kan kalla den här för g av x istället.